Vad säger du om den här matchen mot Finland? Nej, men jag tycker vi gjorde en bra insats, kom ut lite blekt, men det blev bättre och bättre desto mer matchen gick. Så att det var kul att se, och vår PP var helt okej idag också. Så att det gäller att bygga på det och försöka få bort lite slarv, så kommer det bli bra. När det slarvas där, som sagt, då upplever man att du tar tag i pucken. Vad är det som tänker då? Nej, men när det blir lite slarv, då vill man försöka göra spelet enklare så att slarvet försvinner och lägga ner på djupet och jobba lite hårdare och försöka vinna tillbaka puckarna där. Är det någonting du själv tänker på ifall du ser att nu måste jag nog ta tag i pucken så det går ett par sekunder? Nej, man tänker inte på det sättet, men det är klart man vill ha pucken, och det är då man är som farligast med pucken. Så att det är då man vill ha pucken hela tiden, så att det är det. Hur mår du när du har pucken? Nej, men det är klart det är alltid kul att ha pucken, och man känner sig bra när man har den. Så att det är fortsätta och spela som vi har gjort, så kommer det bra. För det är ganska tydligt att finnarna inte riktigt går på dig lika hårt när du har pucken. Då backar de lite grann och låter dig ha den. Vad är din känsla? Ja, nej, men jag känner att det har varit ungefär så hela turneringen, känns som. Det har inte varit så mycket press på mig, så att det är en liten yta och man kan skapa lite mer bättre anfallsspel. Vad tror du att det betyder för laget genom att få lite tid att gå när det behövs? Ja, nej, men det är klart man försöker hjälpa laget på sitt sätt, och jag vet att spelar man bra så spelar andra bra också. Liksom, det är ett helt lag som gör så att vi vinner idag. Ert första mål, det känns som man nästan har sett det förut, att du och Gustav Forsling byter plats och så släpper du upp den och sen sitter den. Vad finns det för taktik kring det? Nej, men man försöker bara hålla det enkelt och inte försöka hitta på någonting krångligt, så att tycker det funkar bra hittills, så man försöker bygga på det och hålla det enkelt. Beskriv ert boxplay. Nej, jag tycker alla jobbar hårt och vi täcker av ytorna ganska bra, så att det är kul att se, och så täcker vi ganska mycket skott också, så det hjälper jättemycket i boxplay, så att det är kul att se att vi grungar på det också. Linus Öreström var inne på det, just att ni är ett lag som täcker skott mer än väl. Och vad går i era huvuden? Nej, men klart, det är en grej. Vi säger ju så att täcker man 10 skott så har man räddat ett mål. Så att det hjälper ju laget, och speciellt gör det enklare för målvakten där bak, så att han slipper jobba så hårt. Hur gick dina tankar när de fick en 4 minuters powerplay direkt efter att ni gjort 4-3? Nej, det är klart det kändes lite tungt där, speciellt när vi stod 4-3 där. Men vi lyckades döda av det, och det var riktigt bra gjort av laget och en riktig krigarinsats. Det var viktigt för oss. Oskar Lindbloms 5-3, vad hände där? Nej, men jag kände att då tog vi över matchen, och då hade han inte finnat så mycket, så att det var skönt att han hängde dit den, och det känns som att matchen var över då. Beskriv er målvakt lite grann. Målvakt? Nej, men han är en grymt härlig person utanför och är grym på isen. Riktigt svår att göra mål på, täcker ytorna bra och grym längst isen. Hur känner ni er just kring målvaktsfrågan när det är powerplay och så? Känns det tryggt, eller hur påverkar det försvarsspelet? Nej, men det påverkar försvarsspelet ett tugg. Han är ju grym där i kassen, och man är lite på 100%, och det är en grym målvakt, så att man känner sig säker när man har han där bak.